På vägen hem så gick vi förbi ett ställe som heter Biltema. Och såg vi en skylt där stod Biltema kör 5 kronor. Och då kände vi liksom, det är ju meme i Sverige. Alla pratar om Biltema kör, varenda jävla, typ 9 miljoner människor. Biltema kör, det är det första ordet svenska säger. Och föds, de åkte förbi Biltema kör. Så jag tänkte testa den här delikatessen. Biltema kör, och se om den är god eller inte. Vi kör. Så jävla bra var de fan inte. Smakade som Ikeas korvar.